tonight's the night it's all gonna happen. Vad händer idag, monsieur? Det är Vespers annuala julspektakel. Vespers annuala julspektakel? Ja. Vad bra. Hur bra? Julfestival. Årets julfestival. Bra, det känns bra. I gamla stan. Ah. Det är jul i gamla stan. Jo, i gamla stan. Och jag låste dörren på stan. Det är så mycket sladd där som jag inte kan. Extra bonus. Det där är något. Det är för att den är för hårt åtskruvad då. Jaha. Den här pedalen. Vänta lite. Ska vi vrida ut på den? Oj, det ringer också. Ja, hallå. Hej. No one can wait for us. It's all up to me.
Vi är här, det är Maxi Dread vi väntar på. Sen ska vi spela, vi kan förstå att det blir dubb på ängeln ikväll. Känner mig snäll, det är dubb.